Tänkte nu ska vi dra med Elias på lite äventyr. Han gör inte så jävla mycket. Tydligen ska han sitta och skruva med sin bil, sin epa. Nu ska vi dra med han på lite äventyr för att driva tiden. Om han är här ens. Tjena, fläsktroll. Vad gör vi idag då? Tja. Vad gör du? Jag överskattar ljudbygget. Jag sätter endast i skampen medan. Det är nice, ja. Ja. Du är? Kom. Vi skapar studsmatta. Va? Vi skapar studsmatta. Kom. Det är för tidigt för sladda. Härjet börjar ikväll. Vi kör. Så nu hoppar vi studsmatta. Ja. Försök ta kameran. Kör då. Are you ready for takeoff? Ja, kör efter. Oh. Jo! Hej och välkommen till en helt ny... Vi bobblar. Vi bobblar. Nu bobblar vi och efter det här så drar vi till garage vi och skruvar. Vi ska sladda. Ikväll. Och skruva. Vi ska laga. Sätt dig upp i bil. Ja. Är du beredd? Kolla på den här. Elias? Det blev fel. Det hade varit blind så hade den varit jävligt bra. Jag tror dig. Jag tror det på riktigt. Alltså. Mm. Ska vi se då? Går det här eller inte? Den var ju nästan lika dålig som min. Så hade du varit bra? Nej. Ta bort. Var det så? Då blev det med fan bra. Vad sa du att du gjorde? Vi tar vara på våran ungdom. Det är fel banan tror jag. Så, nu är bowlingen slut och vi kom ut och det var snö ute. Titta. Till och med 3.35 har ja, det är lite. Alltså på riktigt, vem svänger ens här? Det ska man inte slägga ut på Youtube när man kör bland andra bilar. Ja, det är för de som är lite större tror jag. Det är inte gör det. Men vi får ju göra det, för vi är störst, så vi bestämmer ju. Eller lite skriven här. Tack för förståelse. Kommer han? Jag är framme på stan. Vad gött eller? Satan.
Men ljud ju. Skoj. Vad? Nu är man, nu är vi i guldgrottan. Guldgrottan för vintern. Det slutar lite. Ni är på YouTube, jag heter Erik. Jag heter Elias. Kalla mig för Kyrki. Kalla mig för Toivo. Vill du förklara vad som har hänt eller? Nej, okej, okay, spänn lite. Men nu sitter den i plasten här. Ja, okej. Okay, ja. Den lossnar här. Vad fan hände? Det vet jag inte. Jag kommer ut från porten. Jag visste att solen var framme, men jag kommer ut från porten, jag känner. Jag tänkte, mannen, det är Miami, voilà. På Tobbe. Ja, det var gött. Vill du veta hur fort det gick? Det är inte så jävla mycket när man rattar det. Var det med epan nu eller?